set the C4. I spotted an enemy sniper. Two hits to fill your ass. Quite a MVP, va? What the fuck? 10-2. Mycket kills, 10 stycken. I need a ride!
Watch out! Där på slutet kan jag vara. När hon spånar in precis framför den och man bara hoppas att ammunitionen i pistolen ska räcka tills deras spånskydd har försvunnit. Man kan inte vänta med att börja skjuta liksom. Nej, nej. Det är spawn protection. Jag tog in en impact. Åh!